ingen vanlig dag, för, eller inte idag, men nyss så har vi nått över 1000 prenumeranter. Woo! Yay! Jag tänkte vi ska dekorera lite. Ni kan också få lite. Så! Det är lite färgglatt i alla fall, med tanke på att allt annat är så himla vitt. Det som den här videon handlar om är att jag vill verkligen säga ett stort tack till alla er och till alla prenumeranter, alla som kommenterar, alla som gillar, allihopa. Jag vill verkligen säga tack, tack, tack så otroligt mycket. Alltså om man tar 1000 människor och sätter i det här rummet. Ja, det går ju inte, men 1000 människor är ganska mycket. Jag hoppas att ni verkligen tar åt er av det här och att ni förstår hur tacksam jag är. När jag skapade den här kanalen så var det egentligen att jag ville egentligen dela med mig av mitt intresse av att göra tvål till exempel och andra grejer. Och det har verkligen blivit liksom en stor grej utav det och jag är verkligen jätteglad över att så många vill kolla på mig. Nu går vi vidare till nästa sak och ni kanske kommer ihåg för ungefär ett år sedan, kanske efter nyår tror jag det var, så sa jag så här. Så inför framtiden så har jag planerat en hel del grejer. En typ lite hemlig grej som jag inte tänker berätta om. En. Och den här hemliga grejen som jag håller på att jobba med har jag hållit på med nu i ett år. Och den är inte färdig än. Och jag tänker inte säga vad det är idag, men det är en grej som jag verkligen hoppas att ni alla där ute och kanske ännu fler människor som gillar det här med naturliga produkter och att göra saker av naturliga produkter. Jag hoppas att alla ni kommer kunna, vad ska man säga, gilla den här grejen eller dra nytta av den här grejen. Eller att ni kommer, ja, för er kommer det nog vara en bra grej. Förhoppningsvis nu i tidig vår kommer det bli klart. Jag kan tyvärr inte svära på det, men jag hoppas att det blir klart. Och det är ett projekt som jag är jätteglad över att jag håller på att göra och jag hoppas att så många av er som möjligt kan kunna dra nytta av det. Eller att ni tycker att det är en rolig grej i alla fall. För att avsluta den här videon så vill jag verkligen än en gång bara tacka er så otroligt mycket och säga att ni är bäst, helt enkelt. Ni får ha det toppen, så ses vi nästa gång. Hej då!